Ja, det var här det en gång började. Slussen är en av de absolut 10 första tunnelbanestationerna i Stockholm och är idag den näst mest trafikerade av alla tunnelbanestationer. Just nu håller Slussen på att byggas om och det är massor av byggarbete här bakom oss. I den här serien ska vi besöka både kända och okända platser längs tunnelbanan, längs alla linjerna. Och idag ska vi åka på äventyr längs gröna linjen i söderort. När jag var liten, då var det just den här platsen där Rebell-Robban stod och sjöng sin progmusik. Det var precis här. Men Slussen är kanske mer signifikant av en annan anledning. Det är nämligen nollpunkten i tunnelbanesystemet. Jag ska se ett exempel. Titta här nämligen. Den där skylten där, det är nollpunkten i systemet. Det är därför också den säger 0 plus 0. Kollar vi på en annan station så kanske det säger 5 plus 3. Då är vi alltså 5,3 kilometer från just den här platsen. Om vi fortsätter söderut och tittar upp mot taket vid Medborgarplatsen så ser man tydligt att den här perrongen har förlängts. Redan 1933 rullade underjordiska spårvagnar här, men i samband med att tunnelbanan kom så förlängdes också perrongen norrut med Stridbäcksvalv. Här vid Skanstull station kan vi också se spår av spårvagnen. Det finns nämligen små krokar kvar i taket där strömskenorna för spårvagnarna förut var fästa. Och även den här perrongen har förlängts norrut. Och det kan vi se för att när vi ska gå av här så måste vi först gå ner och sen gå under spåret för att komma ut. Och det är en liten udda lösning. Vidare söderut över bron kom vi till Gullmarsplan som från början hette Johanneshov. Just nu håller de på att bygga en ny perrong 70 meter under det befintliga, för den blå linje kommer hit 2025. En uppgång kommer även hamna precis vid nya landmärket Stockholm 01 ner mot Mårtensdal. Skärmarbrink i Stockholm, det är nästan definitionen för många stockholmare av en anonym förort. Den hette för övrigt Hammarby från början. Men bakom de här, eller genom de här dörrarna, har faktiskt fler världskändisar än någon annanstans i Stockholm troligen passerat. Det här är nämligen det som idag kallas för Bagpipe Studios, tidigare EMI. Och här inne har artister som Lady Gaga, Beyoncé, Britney, Backstreet Boys och till och med Markoolio spelat in musik här på Palandergatan 33. Lite längre ut, mellan Skogskyrkogården och Tallkrogen, finns för en observante kvar spår av det brofundament som tunnelbanan tidigare använde. Och mellan Gubbängen och Hökarängen är avståndet så kort att man med lätthet ser över till nästa station. Farstastrand är den sydligaste stationen i hela tunnelbanesystemet. Stationen, som tidigare låg utomhus, är kanske mest känd för sina duvor. En grupp duvor tar nämligen dagligen tunnelbanan vid Farstastrand och åker en station upp till torget i Farsta. Det här har pågått i flera år, främst på somrarna, och nästan uteslutande varit i riktning norrut. Här mitt i Bajenland, i Bandhagen, så har vi också systemets längsta måttband. Bandhagen tillsammans med syskonstationerna Hökarängen och Rågsved, de byggdes alla på 50-talet. De hade smeknamnen Bandithagen, Drågsved och Krökarängen på grund av de sociala problem som de då hade. Idag kanske just i alla fall Bandhagen är gränsen precis för gentrifieringen i Stockholm. Gentrifieringen, det är, kan man säga, när alkoholisterna flyttar ut så flyttar gayparen in. –1969 skrev Hasse och Tage en sång om Rågsved. Den gick något i stil med 8 trappor, 4 rum, 2 barn, en man och så jag. En sång är väl inget att ha, men erkänt att fläkt över spisen är bra. En annan musikalisk referens just till Rågsved, det är ju att punkbandet Ebba Grön bildades här 1977. Idag är Rågsved lite grann av söderorts Honduras. Bara i förrgår så var det faktiskt en skjutning här, eller flera skjutningar med 2 skadade och 7 anhållna.
Det är därför också det finns lite poliser här då. Men tar ni er hit så passa på att se den här udda hissen som också har en pissoar precis bredvid sig av någon anledning. Och varför har man egentligen byggt räcke runt den här bänken? På perrongen så finns det också ett konstverk som kallas för Fågel Grön. Jag misstänker att referensen till Ebba Grön är uppenbar. Och titta här kommer ju Blå tåget. En sak som åtminstone jag gillar med Rågsveds centrum, det är ju annars det här runda torget som påminner lite grann om Apples huvudkontor, fast byggt en 60-70 år tidigare än så. En annan sak som många förknippar med Rågsved, det är också det här graffitikonstverket som vi ser bakom oss här. Det här är faktiskt en av världens äldsta graffitikonstverk. Det kallas för Highway. Och 2019 då var det en övernitisk klottersanerare. Han hade sin första dag på jobbet och han började måla över det här konstverket. Han visste inte vad det var. Det var innan fastighetsägaren fick stopp på honom. Det måste ha varit en ganska dålig första dag på jobbet. Längst ner på linjen så hittar vi Hagsätra som faktiskt ligger norr om Rågsved. En tanke fanns också tidigare att linjen skulle fortsätta upp till Älvsjö. När nya tunnelbanan invigs 2025 då kommer också Hagsätralinjen att bli blå, något som upprört många. Men faktum är att Hagsätralinjen redan varit blå en gång i tiden. Det var för att separera den från Farstalinjen som var röd och Bagarmossen som var grön. Bagarmossens gamla station, det är den enda stationen i Stockholms tunnelbana som faktiskt har lagts ner. Det här gjorde man i samband med att man förlängde linjen till Skarpnäck. Då passade man på att gräva ner Bagarmossens station till en ny underjordisk station. Men det finns också tecken kvar av den gamla stationen och den gamla banvallen. Här brukade tågen tidigare dundra in under bron. Här ser vi tydligt var banvallen gick. Och sen så passar man på då där stationen tidigare låg. Då har man idag byggt bostäder. På det här sättet så kunde ju då Bagarmossen som område läka ihop utan att bli genomskuret av en tåglinje. Jag tror det här var en ganska bra lösning. Vart leder egentligen den här dörren? Kolla! Ja, här i Skarpnäck finns ju Stockholms absolut nyaste tunnelbanestation, station nummer 100. Och det här är också den sista stationen på linjen och det är också den sista stationen i den här videon. Men om vi tar oss till den södra delen av den här plattformen, då kan vi se att dels kan vi naturligtvis se att här tar spåret slut. Men vi kan också se att det fanns mer ambitioner med den här stationen, nämligen en södra uppgång. Här skulle troligen då en tunnel, eller vad säger jag, en rulltrappa ha installerats. Men så blev det aldrig. Men hur ser egentligen det här ut från utsidan? Ja, kanske inte allt för mycket att hurra över. I nästa video ska vi istället åka på grön linje i norrort och jag hoppas att ni tittar då. Hej då!